Funderar du på solenergi till ditt hem? Om du gör det har du kanske följande funderingar. Vilka produkter ska du använda? Hur mycket el kan du producera? Hur hittar man rätt installatör? Det är därför Rexel har skapat Energy Solar för att hjälpa till att svara på de stora solenergifrågorna och att ansluta dig med en ansedd Rexel Energy Solar-installatör i ditt område. Du kan även hitta ditt hus online och på ett enkelt sätt uppskatta hur mycket el du kan producera. När du väljer att köpa din solcellsanläggning från en Rexel Energy Solar-installatör kan du vara säker på att du har investerat i produkter av högsta kvalitet. Rexel är världsledande inom förnyelsebar energi och vi är verksamma i 35 länder. Globalt har Rexel över 10 års erfarenhet inom solenergi och har levererat produkter som har installerats på tusentals hem världen över. Faktum är att vi är så säkra på kvaliteten på de produkter vi levererar att vi erbjuder en 5 års produktionsgaranti. Och det är exklusivt via en Rexel Energy Solar-installatör. Alla våra installatörer kan också erbjuda rengöring för dina solpaneler så att de fortsätter att producera maximal mängd el idag och många år framöver. Ta en närmare titt på Energy Solar redan idag för att få svar på dina solenergifrågor. Be gärna om ett kostnadsförslag från en Rexel Energy Solar-installatör.